välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det tisdag igen. Och jag mår bra, förutom att jag är trött, hung och kallrig. Jag är trött, hungrig och kall. Så jag sitter under en filt här och myser lite. Försöker bli varm. Hoppas det är bra med er. Jag vet att några av er har sportlov och jag är så avundsjuka för att jag hade det förra veckan. Och jag vet hur skönt det är att bara sova. Men tack gode gud så har jag studiedag imorgon. Så det är jätteskönt, så ni kan tänka på mig när ni går i skolan. Idag tänker jag i alla fall göra en min perfekta hudvideo. Del 4 tror jag att det är. Och idag tänker jag svara på lite frågor och lite sånt. Eftersom att när jag... min röst, jag har legat sjuk eller sportlovet. När jag bad er om frågor till min Q&A så var det några av er som ställde frågor om min hud. Så jag tänker svara på dem idag. Okej, för den första frågan är, vad tar du för medicin? Och jag tar en medicin som heter isotretinoin på det fina språket, men i vardagsspråket så heter det Roaccutan. Hur länge ska du ta medicinen? När man äter den här medicinen så är det ett visst antal tabletter du ska ta, eller en viss mängd. Beroende på hur många tabletter jag tar om dagen, alltså liksom om jag tar 80 på en dag, så... är det ju kortare tid tills liksom. Alltså man ska bara äta ett visst antal tabletter. Så det är inte så att jag ska äta den i exakt 3 veckor. Utan det beror på hur många jag äter. Har du fått några biverkningar? Ja, jag har fått några biverkningar. Det är inte så jätte... alltså det är inga stora eller så här jättejobbiga. Men några jag har fått är att min hud är väldigt, väldigt torr. Mitt ansikte just nu. Alltså om ni ser så är min näsa skittorr. Läpparna, skittorr, haka, skittorr, panna, skit. Och nu har jag ju smink så liksom alltså, det syns ju inte lika hem. När jag tvättar av mig sminket så är det flagnigt och det är så här, alltså det är så jobbigt. Och sen även har jag fått eksem på mina händer och det är så jobbigt. Om ni ser, nu är det ändå ganska fint på mina händer för att jag har smörjt in dem väldigt mycket. Men jag får som röda prickar och knottor och sår och det gör skitont. Så det är liksom torr hud på, alltså inte bara jag har fått eksem och torr hud på armarna. På mina ben kliar jag sönder. Jag önskar jag kunde visa er nu men jag sitter under filt och jeans. Jag har klöst upp mina ben så fruktansvärt mycket för det kliar och kliar och kliar och kliar. Alltså jag kan inte låta bli. Så det är helt, alltså jag sår på mina ben liksom upp och ner. Så i sommar lär det inte bli så jättekul kan jag tänka mig. Men jag försöker smörja in mig så mycket jag kan och försöka låta bli. Och sen som sagt mina händer. Men det är väl de biverkningarna jag tror att jag har fått. Jag har inte ont i kroppen eller ont i några leder eller liksom... det har blivit något med tarmen eller sådär. Utan det är nog mer liksom synliga biverkningar tror jag. Hur går processen till med medicinen? Det är så att jag... alltså det är jättemånga som har skrivit till mig och det är jag superglad över, för jag blev jätteglad när ni skrev till mig och frågade liksom hur jag gick tillväga när jag liksom uppnådde målet att komma till hud på sjukhuset. Och jag började med att ringa vårdcentralen. För ringer man alltså sjukhuset direkt så kan de inte göra någonting utan de säger liksom ah, men du måste börja på vårdcentralen. Så fick jag komma dit, fick en medicin, åkte hem, prova, den funkar inte. Ringde en vårdcentralen, sa den funkar inte. Men de bara, kom hit så får du en ny, fick en ny, den funkar inte. Åkte till vårdcentralen, fick en ny, den funkar inte. Ni fattar liksom, så där höll jag på i typ 2 år. Och till slut de bara, ja nu kan inte vi göra något mer så vi ska skicka dig till hud. Och jag bara, finally. Och då fick jag komma till hud och träffa en läkare. Eller en massa läkare. Som kollade på mig och frågade massa grejer och massa sånt där. Och så fick jag ta blodprov också. För det är jätteviktigt att kolla liksom så här, njurvärdena. Typ så här, ja, sånt där konstigt. Jag är inte så inläst. Och så fick de bestämma på plats om jag skulle få medicin eller inte. För jag var ju ute efter Roaccutan. Eftersom att det är den som är liksom starkast och hjälper mest acne-människor om man ska säga. Och sen fick jag liksom medicinen och då började jag äta, om det var 2 tabletter, alltså 10 milligram per tablett. Så jag åt 20 milligram per, eller varje dag i 2 veckors tid. Sen åkte jag träffa min läkare, tog blodprov och kollade så att det inte hänt någonting i magen eller sådär. Höjde dosen och tar blodprov var 6:e vecka tror jag. Så det är väl typ den lilla processen att man just, det är regelbundet sjukhusbesök och regelbundet blodprov så jag har kollat allting är
bra i kroppen liksom, så att du inte håller på att kollapsa, för det vill vi inte. Har du testat Proactive? Och det, för er som inte vet vad det är, så är det så här finnmedel, ja, så är det finnmedel som går på reklam, så Justin Bieber har det, alla kändisar har det, åh vad bra det är. Nej, det har jag inte, och det finns en anledning till det. Det har lite ihop med frågan efter och så här, vilka krämer och så vidare har du testat. Och jag har alltså bokstavligt talat testat allt som finns. Jag har testat Baseron, jag har testat Basiderm, jag har testat apotekets egna, jag har testat Aco, jag har testat Neutrogena. Alltså säg typ någonting jag inte har testat. Jag har lagt ner så otroligt mycket pengar på liksom finmedel och för att få bort det ur mitt ansikte. Inget har funkat. Jag har till och med testat receptbelagda medel och det har inte funkat. Så om jag, alltså om vi säger att jag skulle få pengar för allting som jag har, alltså liksom alla pengar jag har lagt ner på, alla krämer och smörjor och tjottan hejsan. Om jag skulle få tillbaka allt det, jag tror på riktigt att jag skulle vara miljonär. Alltså jag har lagt ner så sjukt mycket tid och pengar på det här. Så för er som tror att jag bara latchar omkring och bara, alltså det här har jag försökt kämpa och få bort sen jag var 11. Och jag är 17 nu. Så jag, i 6 år har jag kämpat. Och ni bara, kämpat. Alltså jag är lite oseriös på, liksom det här är ett varmt ämne. Nej men alltså det är någonting som jag tycker är jobbigt att prata om. Därför jag kanske sitter med en kamera. Men alltså, jag har lagt ner så otroligt mycket tid och pengar. Om ni visste liksom mycket tid och pengar och energi jag har lagt ner på att liksom försöka bli av med det här. Den tiden är bortkastad, för det har ändå inte hjälpt. Och därför blir jag så irriterad när jag ser på sån här proactive reklamer till exempel. Inget illa mot er proactive, ni är säkert skitbra för I don't know what. När de bara, du får bort finnarna på 2 dagar. Nej, alltså det funkar inte, förstår ni det? Alltså, okej, det här, nu ska jag ta två exempel från riktiga livet. För det första kan vi börja med reklamen. Jag satt och såg på det med mamma, eller vi satt och såg på tv helt plötsligt och så bara kom jag på Proactive, bara testa Proactive. Och så kom det upp med en tjej och bara, har du problem med finnar? Som jag, kolla, typ så här. Och så hade hon 2 små röda prickar här, det ser ut som om hon målade med tuschpenna typ. Och så bara, men Proactive, så går de bort. Så bara, borta! Man bara, wow! Du behöver betala typ 500 spänn på ingenting. Det är bara vatten och lite bubblor, typ. Och de som säger att det funkar, det är människor med perfekt hud. Som inte ens har några finnar. Det funkar ju! Man bara, nej. Så om ni vill ha något levande bevis på att det inte funkar. Here you got me. Look at me. Here I am. Oh yeah. No hate to you, men jag blir bara arg på sådana reklamer. Ser du skillnad på din hud med medicinen? Och om vi jämför min hud nu som den var för ett år sedan, har min hud blivit så otroligt mycket finare. Jag har, alltså det här är hjärtskärande på riktigt. Jag har dokumenterat min hud i typ 3 år. Alltså liksom tagit bilder typ varje månad på hur den ser ut för att liksom följa en utveckling. Och när jag bytte telefon så, jag säkerhetskopierade och allt sånt. Och när jag satte in, liksom satte över allt igen, så var det några appar som försvann. Och jag hade bilderna på en speciell app. Och den appen försvann. Så alla mina bilder försvann från typ 2 år tillbaka. Och jag blev så ledsen. Så jag har typ inga bilder. Men om vi kollar på, jag har ju videoklipp från ett år tillbaka. Om ni går och kollar på dem så kommer ni se att min hud har blivit mycket bättre. Men den är fortfarande inte bra. Inte enligt mig i alla fall. Sen med medicinen så går det i vågor. Ibland är min hud jättefin. Och liksom så här, ja men så jag kan gå ut utan smink och känna ändå att ja men jag är fin. Och ibland så är det rena rama kaoset. Alltså som det var för någon, alltså det är typ var 3 vecka kanske. Så blossar min hud upp och jag får jättefinnar och alltså det är så hemskt. Jag har precis haft en period,
you may see. Här har jag en som håller på, här har jag en som håller på. Sen har jag väldigt mycket R. Jag har egentligen inte så många aktiva finnar som man brukar säga, liksom sådana som går att klämma och som är igång liksom nu. Utan jag har mest R för att jag klämmer allt jag ser. Som jag sa i min förra video, jag kan dra mitt ansikte så här och så känner jag så fort att det är någonting som buktar ut, så klöser jag bort det. Eller liksom, jag måste få bort det för jag är så irriterad på det här nu. Jag är less på det liksom. Så jag har, här håller alla mina ärr på att gå bort. Jag har mycket mindre nu än vi hade innan medicinen. Så det är roligt, men sen här har jag mest ärr. Men min panna tycker jag är jättefin. Alltså så här fin har den aldrig varit. Och visst, det är fortfarande lite så här små porer och liksom sånt kommer. Sånt är mänskligt, hörni. Alltså, jag tar inte min medicin för att allt ska försvinna. Jag tar min medicin för att det ska bli bättre. Och det har ju blivit bättre, men det är fortfarande inte tillräckligt bra, om jag säger så. Så det är ju... Det är roligt. Och jag har faktiskt tagit bilder varje månad för att följa utvecklingen med den här medicinen. Så jag har ju bilder från innan jag började och typ till nu. Så jag kan ju lägga upp bilder nu, som ni får se. Så jag slänger upp ett litet collage här och skriver liksom vilka månader. Och så får ni se liksom och tycka wow. Take a leap and jump in. Oh, oh, oh. You wanna fall in love. You get me spinning. Wouldn't it be awesome if you just kissed me slowly and had me in your arms. Och alltså, oh, det är inte, alltså en grej jag måste säga bara. Det är mänskligt att ha finnar och det är mänskligt att ha ärr. Det är mänskligt att ha porer och det är inte äckligt. Alltså sluta nedvärdera folk som har akne. Alltså jag blir så irriterad. Jag är inte en sämre person för att jag har lite grej som står ut i mitt ansikte. Det gör inte mig till en sämre person. Okej? Okay? Ett exempel bara jag hörde Blondinbella har skrivit. Jag henne har också följt för att jag vet att hon också haft jätteproblem med akne och har fortfarande. När hon var liten så fick hon inte gå in i skolmatsalen för att alla killar sa att hennes akne skulle smitta. Och hallå, skärp er. Det är 2016 nu. Oh, nej. Hoppas ni tyckte om den här videon, hörni, så får ni fortsätta ha en trevlig vecka. Så ses vi på tisdag igen. Puss och kram!